God kväll, ärad publik. Välkomna till Teknologföreningens jubileumspex Apollo 11. Det här är vår sista och tredje där föreställning här i Helsingforsregionen, och jag hoppas ni kommer att njuta av varenda sekund. Praktiska arrangemang här. Om ni har telefoner på er, stäng av dem, tala inte till dem, sätt dem på mute eller vad som helst, men låt dem inte störa kaverin eller er själva. Oj. Ursäkta mamma. Omstått svarainen. Hej mamma. Käre Henry, måste tyvärr meddela att jag, president Abraham Lincoln, kommer inte att kunna närvara vid er föreställning på grund av en dubbelbokning. Kommer istället att gå på Hårteatern. Hälsningar, president Abraham Lincoln. Tack. No, vi skulle kunna öva faktiskt så här, eller egentligen skulle kunna fråga att vem alla här har varit på spex förut. Handen upp. Jag ser inte hur många det är. Jag har för mycket ljus i face, men det lät som att vissa händer skulle ha stigit upp. Men det är ganska många, men jag är inte helt säker på att alla riktigt vet vad det här går ut på. Så vi skulle kunna prova att applådera lite så här liksom i förväg. Bra. Och nu när vi vet att alla kan liksom klappa i takt lite, så skulle vi kunna ta det här lite så där militärt. Så en applåd. Okej, sen kommer det överkurs. Två applåder. Perfekt. Och två snabba applåder. Hur bra som helst. Okej, nu kan vi öva på omstartar också. Så baklänges alla. Det var lite dåligt. Vi provar på nytt. Kanske vi lämnar det så här. Hoppas ni har en helt utomordentligt awesome kväll idag. Vi kommer åtminstone ha det. Och så kan vi säkert börja med det här. Det här som alltid sägs till slut. När börjar spexet? När börjar spexet? När börjar spexet? När börjar spexet?
Som min företrädare sa. Vi åker till månen. Inte för att det är lätt. Utan för att det är lättare än att åka till Mars. Det här är en utmaning vi är villiga att ta oss an. Som vi tror att vi kan klara av. Och som vi inte kan skjuta upp. Att sända en hund till rymden kan vem som helst. Att sända en robot till månen kan vem som helst. Att få roboten att landa på månen kan vem som helst. Men att sända kronan på Guds skapelse, amerikanen, till månen, det kan bara vi amerikaner göra. Kennedy lovade att innan decenniets slut skulle vi åka till månen. Och som ni vet håller offentliga projekt alltid tidtabellen. Jag, Richard Nixon, lovar att innan årets slut ska ni få se den amerikanska flaggan svaja i solvinden på månen. Gud välsigne Amerika! Åh, vilket bra tal jag höll. Jenny, skriv ett memo om min storhet till alla nyhetsbyråer i hela världen. Och var är mitt kofefe? Jag heter Svetlana. Svetlana Perspiranta. Jag identifierar mig faktiskt som slavisk, så jag vill bli kallad vid mitt slavnamn. Sånt trams. Jag börjar nästan ångra att jag lät din far övertyga mig om att anställa dig som obetald sekreterare. Jag gick bara med på det för att pappa kallade det för slavarbete. Hur som helst, vi har inte tid för det här. Det slutliga urvalet av astronauter måste göras ännu idag. 10 år i KGB Norrätt, Tennessee. Och fortfarande förväntas jag göra sån här fjantjobb. Vänta bara tills jag lyckas nosa fram en läcker läcka som jag kan sätta i den sovjetiska björnens ramar och bli slavfolkets hjälte. Skicka in Armstrong. Neil Armstrong. Där är den perfekta amerikanska käken. Det bländande vita Pepsodent-leende. En tvättbräda stor nog för alla trosor i hela delstaten. Med dig ombord kommer nog opinionsmätningarnas resultat att stiga i takt med pulsen hos medelålderstanter. Tack så mycket. Jag kunde ju bara inte motstå ett så här stort projekt. Jorden är bara inte tillräcklig. Min strålglans kräver en större backdrop. Du kommer att beröra alla med din strålglans. Du kommer att bli den största kärnan i hela kosmos. Inte bara i kosmos. Jag kommer att bli den största kärnan i hela rymden. De kommer att döpa kärntecken efter mig. Vad vet du om astronomi? Jag har faktiskt ringt min astrolog varenda dag den här veckan. Mitt horoskop är fullkomligt kärnklart. Bra, jag gillar alla kärnor. Förutom det på den sovjetiska flaggan såklart. Jag är president så jag har rätt. Ingen får säga emot. USA är nummer ett. Jag ser inga hot. Några fjattar i Sovjet tror att de skrämmer. Men jag vet vad skorna klämmer. De är avundsjuka. Rädda att vi ska dem sluka. Och jag sätter ingen hemlig exempel på mitt prakt exempel. Han är onkel samman med mera glöm. Amerikanska drömmens man. Amerikanska drömmens man. Amerikanska drömmens man. Så se på Neil här, se och lär vilken vänster amerikan. För han hejar på USA. Ja, jag hejar på USA. Han är rätt naiv men attraktiv. Ja, han är snygg som fan. Hey!
Vilken vänster amerikan? Hey! Vilken vänster amerikan? USA tror de kan vinna Sovjet. Fattar inte hur storslaget det är. Sovjet är hela mänsklighetens krona. Kommunismens framtopp kommer här. Sovjet är hela mänsklighetens krona. Kommunismens framtopp kommer här. Ut i Sovjet alla är kamrater. Jämlikhet är måttet som de har. Dela lika men likare åt vissa. Allting räcker ändå åt en var. Dela lika men likare åt vissa. Allting räcker ändå åt en var. Vem som helst ska lyckas i USA. Men är du rik så är du att föredra. Särskilt om man är snygg och allt jättebra. Ja du lotto vinsten i denna. Här ser ni vägen till framgång. Bara allt ser ut som Neil Armstrong. En glädje att se sig i spegeln. Vem bryr sig sen om ni ser mig? På radio och TV, det är min enda regel. Sovjet vet att för att få något gjort ska det skrivas i en femårsplan. I kolchoserna allt går smort från Moldavien till Kirgistan. Skämt som ni kallar NASA har inte varit först med brott. Innan det i rymden massa bagar in svårt blivit grått. Landet som är överflödets land är nu ändå inte USA. Sovjet har där en överhandreglat i. Ingen spion och ditt kontrakt är redan färdigt. Redan klart, ja. Så du kan gå och ta hand om detaljerna med Jenny. Svetlana. Stå här så tar vi fotot för din personalbricka. Ni framifrån.
Vänd dig 180 grader mot mig. Så jag förstod att du skulle leda hela operationen. Operationen? Nej, jag var inte kirurg heller. Jag trodde jag skulle spela en astronaut. Jag har spelat astronaut i många reklamfilmer, så jag vet precis hur det går till. Collins! Vänta där, Collins. Jag ska bara gå igenom en annan ansökan först. Ska vi se. Bra på matematik. Exemplarisk fysisk kondition. Har nödlandat ett flygplan. Kan läsa Rubiks kuber på 17 sekunder. Men va? Det här är ju ett kvinnonamn. Oj, lilla gulle. Inte har vi något kök i raketen. Oj, oj. Collins. Ja, moi. Där. Ska vi se. Collins. Förnamn Michelle. Michelle. Ja, ser du, pappa är fransk. Så det är Michael på riktigt. Det är fransk stavning bara. Och den där? Ja, det är ju en kilt. Mamma är skott, så. Men du har väl inga band till Sovjet? Ja, nej. Själv är jag nog jätteamerikan. Bra. Nå, din CV är lång och alldeles fin och alldeles tillräckligt lång. Du får jobba. Nu firar vi med bourbon. Som riktiga män. Skål. Skål. Då är väl den lite stygg och ond i halsen, men man vänjer nog sig. Du kan gå och hälsa på dina kollegor. Ja, tack. Hej mamma. Ja, men jag lovar ju att jag skulle ringa. Och tack för skinksmörgåsen du skickade. Den var jättegod. Omstart, den var inte alls god. Nå, den hade lite rutna på posten, men annars var den helt bra. Men mamma, hur ska man göra när man hälsar på herr presidenten? Aha, okej. Okay. Jag ska försöka att komma ihåg och se honom i ögonen. Jo, alltså kanske till och med två par långkalsonger. Det blir nog säkert kallt i rymden. Ja. Okej, hej då. Puss. Jami sai. Ja, hej. Ursäkta mig. Jag är här för intervjun. Buzz Aldrin. Oj. Ursäkta, jag trodde att du var en del av tapeten. Nej, jag ser bara ut så här. Du har väl säkert din CV med dig? Ja, här. Ska vi se. Näst bäst på klassen. Andra i matteteflan. Silver i ett schackmästerskap. Runner-up i Mr. America. Men i 100 yards ägglöpningen, hade du bästa löptiden? Nej, inte var jag bäst. Jag låg i ägglöpningen, men replayen visade att jag kom andra. Excellent. Du är väl inte kommunist? Negativt.
Varför ska jag vara det? Nej, ingen orsak. Nå, du är den näst bästa astronauten vi har haft på plats idag. Så du får den tredje och sista platsen på teamet. Du är nu här. Gå dit. Okej. Okay. Jenny, gör någonting. Svetlana. Avstår! Ah, Yrjö. Min främste raketingenjör. Är kostnadskalkylen klar? Vad kommer det att kosta? Och vad är väderprognosen för morgonen? Ich bin nicht Raketingenieur. Ich bin faktiskt Raketdiplomingenieur. Inom teoretische extraplanetär ballistik. För att svara på din fråga så bristen på der atmosfär på månen gör att väderleken nicht varierar. Som vanligt är det mycket varmare på solsidan än skuggsidan. Tack, det räcker. Men visa mig nu kostnadskalkyler. Ja, ja. Men det här är ju mycket billigare än budgeterat. Ja, ah, och... Vilken katastrof! Vi ska ju tvingas skära ner 2% i militärens budget för att ha råd med det här. Synd att den där oljan i Vietnam bara visar sig vara palmolja. Palmolja funkar ju inte som bränsle. Och det raketens bränsle är sehr kostsamt. Vi måste nog väga våra alternativ. Jenny, hämta mapparna. Svetlana. Den verkar väldigt tung och jobbig. Plan B. Fejkade. Plan B. Jag avslöjar ingenting. President Nixon. Vad vill du? Jag som redan var redo att dö för konsten. Stanley Kubrick. Jag såg din dokumentär om kärnvapenskrig. Gillar speciellt generalen. Väldigt bra tjeke. Väldigt amerikansk. Du ser väldigt hung och kry ut för att ha varit med och filma de där fega fransmännen under första världskriget. Nå, hur som helst. Så är du här för att göra en dokumentär om månlandningen. Månlandningen? Den har ju inte inträffat ännu. Nej, det är en förutspående dokumentär. Du kan se det som din chans att skapa en inblick i framtiden. Man skulle kunna säga att det blir min chans att skapa en inblick i framtiden. Ofta är det ju så att filmkonsten fångar verkligheten mer trovärdigt än livet självt. Jag åtar mig i detta projekt. Nej. Ranskalaiset. Medbörjare. Äntligen är hela teamet sallat.
Nu ska vi visa världen vad Amerika är kapabelt av. Genom att skapa den mest trovärdiga månlandningen någonsin. Med Kubrick i spetsen kommer alla, till och med Sovjet, att tro att vi faktiskt varit till månen. Va? Åker vi inte på riktigt till månen? Jag som trodde att jag blev anställd som astronaut. Jag har aldrig byggt dessa raketer på låtsas tidigare. Undrar hur man får dem att se bra ut på film. Mina tidigare verk var ju aldrig speciellt vackra att se på. Där var det ju sprängverkan som smällde högst. Nu har jag min chans att exponera det där kapitalistsvinet Nixon och äntligen bevisa att jag är en sann vän av Sovjet. Men vadå? Är det inte att ljuga för sitt folk? Inte får man väl ljuga? Tänk om mamma får reda på det här. Men om herr presidenten gör det så kanske det är okej ändå. Det här blir ju superroligt! Go team! Månen, Apollo månlandning och ingen bärskillnad på Saga Åsani. Knäpp på TV eller lyssna på radio. Det blir en show vi sent kommer glömma bort. Ja, vågar du inte ljuga? Jag tror nog denna plan för Sovjet skulle duga. Alla fuskar, fattar du väl? Tror du alla fuskar ska vara på den själv? Se på Volkswagen och en regnkad, biodiesel och nu månlandningen. Vad bra på månen, nej vi ska ju väcka. Prestige är viktigt i vår tillvaro. Det är jättebråttom, vi kan inte spräcka. Hur ska du annars gå mot spets nu? Ni får bli med Brezhnev och ögonbrynen på. Nej, det är en fågel, ett flygplan utom jording. Nej, det är ju våran sexiga besättning. Får ni lurar? Jag ser våra dåliga knisser överallt. Lilla Bassavring borde ha stannat hemma en man sin. Lägg av, det är faktiskt inte roligt att lura hela världen. Helt otroligt. Jag trodde detta handlade om äras hyrkar. Vi är bland folkets bästa astronauter. Bara leviksets hur det ber. Det här kommer alla att lajka så mycket bättre än Gagarin och lajka. Vi tänker bara på följarantal. Vem som gillar det? Det är dags att se sig i spegel. Kan jag följa en endaste regel? Skärpning nu. Vi måste ha chansen, annars krossar Sovjet maktbalansen. Ja, jag måste väl gå med på det här och narra för Amerikas heder. Andra på morgonen, nej vi ska ju peka. Prestige är viktigt i vår tillvaro. Det är jättebråttom, vi kan inte spräcka. Hur ska någon annars gå mot spets nu tro? Och mitt starka samvete får ingen tro. Vi är där folkets bästa astronauter. Vår dåliga samvete mor av massa. Vi är inte bara ett flak på skånauter.
herr president, du vinner inte detta argument. Det är lättare att bryna huvud än tänka en raket i kyn. Nej, allt ni säger är bara trams på en rymdraket. Blir man lätt osams, det är för en eget bästa ja. Att tänka det är billigt och bra. Men ärligt, rymd är väldigt härligt. Dessutom ska vi va bättre ryssarna. Tänk att komma snabbast upp och vara med i en galen grupp. Akta det är lätt hänt att någon blir sjuk den här president. Wow! Det här blir nog helt sist i den år. Nej, nu får det bara nog med blod, svett, tårar och tålamod. Fixar vi detta filmprojekt, pengarna skulle ändå inte ha räckt. Ringa man och party free, ni är dumma som en burk med sig. Tänk på tiden det skulle ha att sticka på samma tid. Skulle vi hinna dricka 100 öl på karaviter till. Så ni ska nu lyssna på vad jag vill. Fake raketen byggs av fan. 100 kilo gästaren, det måste vi skam. Man går till spärringarna och fast några fästa ringarna. Denna farkost vi ska se. Att det är klart för filmen i Djurriks hem där var han bor. Jag mobbade vid mig träff vad ni tror. Nu går jag hem, en människa minns jag tror. Det här blir inte helt sist i den. Stackars lilla tjej. Och nu så måste jag bli en man. Åh, stackars lilla tjej. Men hur så ska det ens gå till? Nej, lilla gumman, nej. Det är ju inte vad jag vill. Nej, lilla gumman, nej. Tror varje kille upp sin kropp. Titta, vi kan visa dig. Jag har ju inte ens en. Titta, vi kan visa dig. Men hur så gör jag med min röst? Tala som en riktig karl. Det känns inte bra här i mitt bröst. Var? Men vad väntar ni på? Alltså, vad väntar ni på? Tillbaka till jobbet! Hallå? Privet! Kamrat Svetlana här från Vita huset.
perspiranta, Svetlana perspiranta. Jag är undercover hos presidenten och ni måste bara höra det här. Ja, jag vet att mina fyra senaste fynd bara visar sig vara falska rykten som ni sen spenderar en massa pengar på. Men den här gången är jag någonting enormt på spåren. Skicka era bästa agenter. De amerikanska svinen tänker förfalska månlandningen. Amerikanska spioner. Men vad, den här gången är det på riktigt, jag lovar. Det kommer inte alls gå som med den där Kuba-grejen. Ser ni inte att det skulle innebära en gigantisk prestigeförlust för kommunismen att inte vara först på månen? Det här är skupet som vi har väntat på. Nu kan vi avslöja deras falskhet en gång för alla. Men vad menar ni? Tänker inte slösa mera resurser på dina lösryckta påhitt. Så ni tänker inte skicka hit någon. Så jag har alltså fått mitt första uppdrag som hemlig agent. Det är lugnt. Jag fixar. Jag ska skaffa obestridliga bevis för förfalskningen och läcka ut alla deras hemligheter för hela världen att se. Åh, tack kamrater! Det är en stor ära! Agent Svetlana, slut. Hallå? Action. Att gå här, för här är bara en sjättedel av gravitationskraften som det är på jorden. Vilken tur att vi landar när månen är full. En halvmåne är dubbelt så svår att träffa. Åh, vad nära solen vi är! Och vilken tur att vi har våra amerikanska månräkter på oss, för annars så skulle vi ju kvävas! Ja, det finns ju ingen atmosfär här. På månen lägger kameran inte bara på 5 kilo, utan deformerar hela figuren så alla ser underliga ut. Och dessutom är månosten så god. Och dessutom är astronautosten så god. Haha! Ich vill nu äta upp er! Nej, katt! Ich miaue! Bryt! Bryt! Era handleder är ju helt fel! Ingen skulle tro att ni är i tyngdlöst tillstånd. Och stämningen. Ni lyckas ju inte alls fånga stämningen. Stämningen hit och stämningen dit. Är det här kodex eller? Vi har inte tid med sån här perfektionism. De där sockorna var nästan över vår budget redan. Och dessutom skulle Sovjet kunna hinna först. Ingen amerikansk väljare har någonsin varit i rymden. Så det ser ändå inte någon skillnad. Du delar helt klart inte min artistiska vision. Sockorna symboliserar närhet och moderlig värme. Tittarna ska känna sig som foster i kosmosköte. På ett alldeles nytt och djupare plan ska tittarna känna sig som någonting ännu mer grundläggande än ett foster.
Såklart jag inte delar din vision. Det är ju televisionen som räknas. Ja, och jag då? Jag vill ju bara att min frisyr ska synas i tvn och i radion världen över. Exakt. Nils face är ju den enda orsaken att han är här. Jag har faktiskt investerat väldigt mycket i mitt utseende. Och många andra har också satsat på mitt face. Hur ska hans utseende skaffa mig mera väljare när han blir reducerad till en liten tygbit? Är Mona Lisa också bara en liten tygbit i dina ögon? Är Platons samlade verk bara en bunt förädlad brasved? Är Humpsvackars senaste skiva bara en serie plågade leten? Du måste se bortom det fysiska planet och låta Nils aura genomsyra sockan med sin skönhet. Slut på strumpprate! Jag vill ha min månlandning och jag vill ha den billig. Om du inte får den gjord, tänker jag personligen se till att du aldrig får en Oscar. Eller att du blir bjuden till mitt färgskalas för den delen. Kom ner så ska jag visa dig ett och annat om filmkonstens finesser i min filmstudio. Herr presidenten, ursäkta mig, men är det inte fel att ljuga? Det känns inte riktigt bra just nu. Att försköna sanningen är väl som att peta sig i näsan. Alla gör det, men ingen erkänner något. Men... Är det där verkligen en fluxkapacitator TI-362? Vad behövs den till i en modellraket? Alltså, du är också bekant med Wartenbergs kvantfeministiska mekanismer. Filmkonsten är helt och hållet ny för mig och jag vet dessvärre inte hur man bygger trovärdig rekvisita. Dessutom så ville Kubrick att den raketen skulle se så realistisk ut som möjligt. Så jag bygger en riktig månraket. Genom att lämna bort det här bränsle sparade jag 95% av kostnaderna. Ja, du vet ju hur bränsleslukande amerikanska motorer är. Allt annat än mina egna, mera explosiva designer. Men, alltså det är en raket. Man skulle på riktigt kunna åka till månen med den. Aber ja, vilken slutledningsförmåga du har, Ben. Men, ack nej. Dilemmat med drivmedlet är alltså svårlösligt och invecklat. Att jag tror det är omöjligt. På tal om dilemmen har jag en annan tanke att du dock kunde hjälpa mig att knäcka. Ja, det är så. Ångest! Åh, vilken ångest! Ej, vittu, det är måndag över. Är det ingen annan här som tycker det är jättefel att bedra hela världen? Vi skulle vara det fria världens hjältar. Men istället så kommer vi med lögner. Och ännu mera lögner. Stackars Bas. Aha. Stackars Bas. Ja, ursäkta. Skulle ni ackompanjera åt mig?
Stackars bas, ingen här som hör på mig. Jag undrar ibland om det är något fel på mig. Stackars bas, ingen här som ser mig fast jag hälsar och vinkar, ler mot alla, säger hej. Men stackars bas, ingen här som minns det mär att fejka en månlandning eller en rejeri. Men stackars bas, ingen här som bryr sig att jag plågas av samvetskval, har ingen här någon empati. Stackars bas, oh amen. Aldrig bjuden med på fest, jag stackars bas. Alltid bra men ändå aldrig bäst. Men nu får det bli ett slut. Det är dags att börja märkas. Jag har fattat ett beslut. Självförtroendet förstärkas. Alla möjligheter står på lut. Det har mamma mig lärt. Jag drömmer om den dag och jag kan få bli berömd. Vad som inte ska bli den som aldrig mera blir glömd. För det jag vänt till på nära allting. Men kanske ändå inte fejka månlandning. Jag lider av samvetskval. Vår bluff är emot min moral. Vår bluff är emot min mor. Som man ville jag bli berömd astronaut. Men vad är det som har vi ska pris? Men vad gör väl det om mig tar ingen notis? Känt i något test men stackars bas. Alltid bra men ändå aldrig bäst. Men nu får det bli ett slut. Det är dags att börja märkas. Jag har fattat ett beslut. Självförtroendet förstärkas. Alla möjligheter står på lut. Det har mamma mig lärt. Jag drömmer om den dag och jag kan få bli berömd. Vad som inte ska bli det som aldrig mer att bli glömd. För det jag vet vill på nära allting. Men kanske ändå inte fejka månlandning. Jag lider av samvetskval. Vår bluff är emot min moral. Vår bluff är emot min moral. Som ville jag bli berömd astronaut. Men vad är dess moraliska pris? Men vad gör väl det om mig tar ingen notis? Om mig tar ingen notis? Känns att vara basalkring. Ursäkta mig. Förlåt, ursäkta. Tack. Mina damer och herrar, programmet fortsätter efter dessa korta meddelanden. Som en kejsare jag går på stan och gör vad den jag vill. Min makt är stor vill jag påstå, så höj nu ölen, låt oss ta en skål. När kvällen börjar lida mot sitt slut och alla gäster släpats ut, tar jag mig från min tro för att vila mig till gryningen och öppna morgonkejsaren igen.
Får jag sjunga nu? Känns att vara basalt min, att aldrig få sin egna åsikt hörd. Ingen vet hur det känns att vara del av tapeten, att göra leten som ingen lyssnar på. En stor lön för amerikanska folket, och ingen verkar bry sig alls. Mitt nya jobb, kära mamma, att skapa fake news, det känns fel. Ursäkta. Inte råkar du ha sett någon av astronauterna här någonstans? Ja, jag trodde jag var en av dem, typ. Ja, det var ju du som var, Buzz, aj! Aj, aj! Buzz! Så, Buzz. Hur känns det att vara med om världshistoriens största bedrägeri? Är det inte ganska spännande att vara med om ett hemligstämplat projekt? Nu är det ju spännande. Och viktigt är det ju... Nej, jag är faktiskt inte alls säker på det här. Alla de där människorna litar på oss. Och så bara ljuger vi. Och tänk om någon skulle komma på oss. En så kladdig situation vi skulle vara i. Så tycker du det skulle vara bättre att vara ärlig? Nej. Eller kanske... Eller väl nog. Mamma säger alltid att ärlighet varar längre än en hankeit i sänghalmen. Din mamma verkar verkligen klok. Och vis. Och erfaren. Det är så skönt att höra att någon annan också har blivit uppfostrad att värdera ärlighet. Du är en sann kamrat! Men hej, jag har faktiskt gått och tänkt på hur man skulle kunna ställa den här saken till rätta. För vi kan ju inte gå och fortsätta göda lögnen. Men herr presidenten sa att vi inte ska ifrågasätta operationen. Att den är viktig för Amerikas och hela världens framtid. Och mamma har uppfostrat mig till att vara en laglydig medborgare. Och som hon brukar säga... Tala är silver, men tiga istället för att uttrycka politiskt avvikande åsikt är guld. Men Buzz, om vi inte gör någonting så är vi delaktiga i århundradets största skandal. Vad har din visa, kloka, erfarna mamma sagt om att ta saken i egna händer? Mamma sa att man helst inte ska göra det om man inte vill bli blind. Men det låter nog som du vet vad du talar om. Vad föreslår du? Jag jobbar ännu på detaljerna. Sådär. Men var på din vakt. För tiden att skrida till verket kan komma när som helst. Men vi har en deal. Nu kommer de andra, så nu ska jag ignorera dig. Ser man på. Min nyaste intervju i Cosmopolitan har publicerats. Och det är bra med en rymdtidning som har så fina tips och... Behändiga bilder. Ska vi se här vad de har skrivit om mig.
Neil Armstrong. Den väl renoverade skådespelaren som redan länge siktat mot stjärnorna tar nu sikte på månen. Till hans främsta egenskaper hör väl knappast ett knivskarpt intellekt. Så vi kan anta att endast hans anletsdrag än en gång fört honom vidare i hans karriär. Vad smickrande. Jag älskar att få komplimanger. Det här ska jag nämna om i min vlogg. Vi är nu här med frontfiguren Neil Armstrong. Ska se om vi lyckas få honom att avslöja några hemligheter. Neil, vill du inte berätta lite om din roll i det hela? Min roll, vet du det? Det känns helt yes. Äntligen har jag fått en roll vars namn jag kan uttala. Okej? Okay. Jag spelar alltså Neil Armstrong. Den modiga och snygga månfararen. Som leder hela rymdexpeditionen. Ja, så det är du som spelar Neil? Nej, Neil. Neil. Så vad ska Neil göra under den här expeditionen? Jag har inte helt koll på detaljerna. Vill du upprepa? Men. Jag har alltså inte helt koll på detaljerna. Men jag är åtminstone den första som ska stiga ut ur raketen och gå på månen. Så här tror jag man gör. På månen. Och om det behövs så använder jag mina om det behövs använder jag mina kampsportskills för att besegra gubben i månen. Eller något. Så här. Haja! Haj! Karate kick! Ha! Wapa! Menar du inte kanske typ fitch? Precis vad jag sa. Wapa! Alltså, han är ju mer korkad än skumpaflaskorna i salongen. Nu hör du, med allt för mycket snack och helt för lite action. Det var en trevlig pratstund, sötnos, men jag måste gå öva på mina repliker. Wapa! Jag är inte söt. Söt kan du vara själv. Jo. Vilken stress. Jag har ju redan jobbat från 9 till 5. 5 dagar i veckan. Jag blev inte konstnär för att jobba heltid. Jag jobbar bara fulltid. Och högtider. Neil, ursäkta, Neil. Var ett bottennapp, men kanske jag kan fiska något konkret ur Kubrick för att hova in storfångsten. Den store konstnären Kubrick! Ursäkta att jag avbryter, men just nu vill jag diskutera med vårt kreativa geni. Så Kubrick, vill du berätta lite om din roll i det här? Ja, nu min roll är väl den samma som allas roll. Shakespeare skrev ju att livet är en dockteater. Och vi alla bara händer. Vad händer? Vad? Händer? Knä. Jag vill att min hand ska peka sitt finger mot månen. Men handen ska styras av konsten själv. Jag är ett geni, ett konstens geni. Ingen förstår, det måste vara felfri. Jag gör som jag vill, för det är min regi. Och ingen kan stoppa mig. Varför finns du? Gravitation. Att sväva runt utan tyngd, utan friktion. Att känna sig friad från all livet. Det finns inget jag inte vill. Då jag svävar bland molnen, då mår jag som bäst. På en åker av ljusröda ax.
hand blir en traktor, min skörd blir ett liv. Och allting som skapas, det skapas av mig. Jag är bäst på det jag gör. En flygande glaskub ska vara på mannen kör. Inga problem för en världskänd ensamstund. Det här blir mitt nästa projekt. Då jag svävar bland molnen, då mår jag som bäst. På en åker av ljusröda ax. Min hand blir en traktor, min skörd blir ett liv. Och allting som skapas, det skapas av mig. Blinkade ljus i olika liv. Bilar som kör, kör, kör. Är jag en färg? Det mörknar, jag ser den diamanter i berg. Gruvan krymper runt omkring mig. Livet blivrar som film. Någon ropar en som träder. Kit, en teknolog och en tror jag själv skulle gå på bio. Och till slut så säger han Kit
Men jag är ju inte urolog! Ja, det där. Våra urologer, de kan nog sin. Och min! Och din sak. Alla dessa snåla producenter som inte förstår sig på skapande processen. Inte att undra på att ingenting är färdigt när konsten inskränks. När kreativiteten kedjas av en budget. Och när manusförfattare inte förses med tillräckliga mängder mötesdryck. Vi kommer aldrig att komma ifrån tyngdlöshetsproblemet. Det här projektet är ju dödsdömt. Men hur skulle det vara om vi skulle filma någonstans där var det lite tyngdlösare? Jag kom på en idé. Vad om vi skulle filma någonstans där allting är lite tyngdlösare? Då skulle inte mina inkompetenta skådespelare heller vara så i fokus. Men var hittar vi tyngdlöshet? Ja, vi har ju gjort lite beräkningar. Eller hur, Yrje? Du som har så fin problemlösningsförmåga. Oh, danke. Jag löser både modulens korsord och Huvudstadsbladets fredagskryss på regelbunden basis. Som bekant är gravitationen invers proportionell till kärnans masscenter då Glückenheim-multipeln är konstant i fjärde dygn. Den där ingenjören tycks veta helt för bra vad han pratar om. Det går, ingenjör. Den där diplomingenjören tycks veta helt för bra vad han pratar om, sådär som diplomingenjörer gör. Och Kubricks osammanhängande förklaringar fungerar inte som bekännelser. Och han förstår väl inte ens sig själv. Och Neil, ursäkta, Neil, har väl knappt ens förstått vad hela projektet handlar om. Jag får inga vettiga bevis. Det är nog dags för en ny strategi. De håller tidtabellen helt för bra och det är helt för länge till den 20 juli. Det är nog dags att sätta lite eld under borstgrytorna. Davai! Jaha. Vad är det? Kosmopolitan. Intressant. Oho. Här verkar ju finnas empirisk forskning på attraktionskrafter. Så här vet du om dina känslor för honom är äkta. Ett fyrstegsexperiment. Ska vi se här. Punkt 1. Då han kommer in, hur reagerar du? Jo, det stämmer. Punkt 2. När han talar till dig, hur reagerar du då? Visserligen känner jag en markant pulsökning. Punkt 3. Då han ler mot dig. Hur känns det då? Jawohl, jag känner verkligen hur de fladdrande smätterlingen i magen. De fladdrande smätterlingen! Punkt 4. Tycker du om honom bara för hans utseende? Eller finns det något mer?
Jawohl, det är hans knivskarpa intellekt som stimulerar mina geniknölar. Punkt 5. Fanns det en enda person du tänkte på när du gjorde detta test? Ja. Jag tänker på Michael. Ja, då ska vi se här hur svaren kvantifieras. Mein Gott! Ja, tydligen kär! En man! Så spännande! Jag visste inte ens att jag kunde känna känslor. Detta kräver vidare undersökningar. Jag måste se om svaren kan kvantifieras så att det bekräftar hypotesen. Försök blinka med ena ögat och peka snärtigt med båda fingrarna. Lystring! Lystring, konstens mest bedrövliga verktyg. Vi fortsätter repetera. Entschuldigung, Michael, kan du ausge hen och sedan inkomma på nytt? Nåja, tillbaka till arbete. Neil, sluta titta fram hela tiden. Det är din hand som ska skådespela. Men hur ska jag annars skapa kontakt med mina tittare? Jag anställdes ju endast för mina anletsdrag. Och vad gjorde det för skillnad när den här sockan för mina handledare och ser alldeles feta ut? Om det ens skulle vara det enda problemet. En sån här kamera kunde ju rimligtvis inte funka på månen. Jag måste bevisa att jag kan filma bättre än Zlatan. Och ljuset! Ljuset är ju helt fel. Det är som du inte brydde sig om filmkonstens regler överhuvudtaget. Förstår ni? Sluta mansplaina. För jag vill göra det själv. Ja, det skulle vara bättre utan en atmosfär. Ursäkta, men borde inte jag också få en handdocka? Mina alfavågor! Jag tål inte era oestetiska tankegångar! Vilken presskonferens! Vad hade du gjort med mitt tal? Du skulle bara rätta språkfelen! Vadå? Jag gjorde ju bara några små ändringar i siffrorna, du vet. Dina så kallade små ändringar har ändrat vår tidtabell helt totalt! Några månader hit eller dit. Men vad tyckte pressen? Nå, pressen älskar ju nog det. Och då hinner vi helt säkert för det Sovjet. Så vi kör nog på det. Jag sa den en gång. Jag hade just en fantastisk presskonferens. Jag började med att tala om hur stort och bra Amerika är. Inga sexskandaler eller något sånt. Förresten, här är vårt nya månlandningsdatum. Va? Men det är ju om en vecka. Vecka. Yeah.
Jag kom just ifrån en presskonferens och skulle säga att pressen var svår. Jag har bästa orden och använde den. Jag gjorde ett bra jobb. Detta måste ju vara ett skämt eller hur? Bara tomma löften du gav. Det var alternativa fakta det där. Det var bara teater. Och det Becka är för kort. Kort Becka ni tvingas fram. Alltihopa börjar leda till panik. Känna pressen nu, stressen nu. Hur ska det gå? För att vinna måste vi nog skynda på. Känna pressen nu, stressen nu. Hur ska det gå? För att vinna måste vi nog skynda på. Varför här är stressad atmosfär. Det är riktigt obekvämt. Och orosrynkor, fy och gråa hår. Det kan knappast klä mig. Klockan tickar, pulsen höjs. Ingen lyssnar på varann. Jag är kluven, var det rätt och var det rätt. Känna pressen nu, stressen nu. Hur ska det gå? För att vinna måste vi nog skynda på. Känna gränsen nu, stressen nu. Hur ska det gå? För att vinna måste vi nog skynda på. Jättelänge till den 6 september. Vi har ju hur mycket tid som helst. Nej, du din töntiga Teuton. Det läses ju som 9 juni. Precis som i alla civiliserade länder. Jag ska bygga en raket, som ni vet, helt konkret. För att klara deadline får vi lägga på ett kol. Vilket typiskt skolprojekt, bara jäkt, jag blir knäckt. Får väl offra sömnen för att kunna nå vårt mål. Måste få projektet klart, sätt nu fart. Optimera insatsen, godkänt är bra. Dumma på dess kvalitet, ingen vet, hemlighet. Klart inom en vecka är mitt enda krav. Ska det ha min signatur, krävs bravur, hög kultur. Kan ej acceptera att ens någonting är fel. Jag vill peka ut en brist, det synd jag visst, riktigt trist. Verkar som att min frisör har slut på spray och gel. Allting börjar bli magik, bara skrik. Dramatik, verkar som att akten börjar närma sig sitt slut. Ni vill säga välkommen, bakom scen, kursbuffé. När vi sjungit färdigt ska vi alla frästa ut. Allting börjar bli panik, bara skrik. Dramatik, verkar som att akten börjar närma sig sitt slut. Vi vill säga välkommen, när vi sjungit färdigt ska vi alla testa ut. Flying out! Spaus! Thank you.
Och slutligen, angående månlandningen. Allt går enligt planerna. Bränslet är tankat, styrstången är installerad. Alla säkerhetssystem är så gott som testade. Det kommer definitivt inte att gå som med västmetron, utan uppskjutningen kommer definitivt att äga rum söndag eftermiddag, så tidigt att ni inte missar bonanza. Gud välsigne Amerika, och kom ihåg att gilla, kommentera och prenumerera. Jag har nog de bästa orden. Kunde kanske gå innan golfrunden en sväng till raketstudion. Kolla vad läget är där. Men hörde Bas, du behöver ju hjälp med hur man ser bra ut på kamera. Ja. Så här gör jag. Okej. Okej. Om jag är jätteglad, då ser jag ut så här. Okej. Men om jag är jätteledsen, då ser det ut så här. Okej, om jag slåss mot Godzilla, då ser jag ut så här. Okej, det bästa av allt. Om jag gör reklam för läppomada, då ser jag ut så här. Oj, låt mig testa. Okej, ser jag ut som en vinnare nu? Riktiga karar är inte min. Typ, right? Ska den faktiskt se ut så här? Vad är läget? Nu blir väl filmsnutten klar till söndagen. Va? Jo, nej, jag har nyss beställt nya linser som bättre ska simulera det astrala ljuset som månens kulturhistoriska betydelse behöver. Nej, kräver. Det här tar minst 7 månader till, den artistiska visionen tål inte kompromisser. Nej, nu blommar löken! Fan, Panama! Ni har för Bolivien haft flera veckor på er att skapa en ynklig liten perulle. Det här kan vilken ekvadore som helst banda in med lite snören och burkar. Och här står du och tramsar om argentistisk vision. Snabbare, kosta vad det Costa Rica vill. Wow, ta det helt lugnt. Vi tar lite chillax nu, okej? Men... om vi skulle se på problemet med nya ögon då. Vi har ju redan fungerande kameralinser. Hur skulle det vara om vi skulle filma någonstans där var det lite mer autentiskt ljus? Så där typ uppe i atmosfären? Shh. Jag fick en snille blixt. Vad om vi skulle filma någonstans lite högre upp i atmosfären? Där det är mer autentiskt ljus. Men hur? Ja, vi har ju redan en halv raket, eller hur? Ja, halvan är klar. Där sen och kvarten och kvinten där på. Hela är inte långt ifrån. Tack. Men det löser ju bara ett av våra problem. Hur ska vi få in 27 ljudtekniker i den där? För att inte tala om min regissörstol. Och hur skapar vi själva månlandningsscenen? Jag kräver tonvis och tonvis av sand. Annars är det inte riktigt månlandningsscen. Genau, det blir nog sehr schwer att få all sand att... Ja. Rymdas!
Men hur skulle det vara om vi skulle filma någonstans där det redan finns sand då? Jag fick en idé. Vad om vi skulle filma någonstans där det redan finns sand? Men alltså, var finns det sand i rymden? Ja, till exempel på månen. Det skulle dock verkligen vara månsand. Men det kanske ser bra ut på film också. Vad vet jag? Ja, ja. Och Kubrick kan regissera via radio. Shh. Jag kom på någonting. Jag skulle kunna regissera via radio. Jag tror inte någon någonsin har regisserat på avstånd förut, men om det är någon som klarar av det så är det nog jag. Det här ska alltså vara klart för sändning på söndagen. Vi har redan köpt sändningstiden. Och om vi avbokar så blir jag av med panten. Och dessutom skulle Sovjet kanske kunna hinna före då. Allt. Men är det faktiskt möjligt att skicka människor till månen? Ja, det är ju bara en liten annan himlakropp på ungefär 1100 mils omkrets. Ungefär 40 000 mil härifrån. Sen rör den sig ju också med bara 1 kilometer i sekunden. Men vi har ju faktiskt datorer med skjutlösa 2 megahertz processorer till vårt förfogande. Så med våra överlägsna manliga hjärnor ska vi nog klara det med ett huj. Mm. Siffror är ju nog bra. Jag har de bästa siffrorna. Men och de där siffrorna verkar väldigt amerikanska. Jag tror nog jag ska klara av att skicka er till månen. Ja, vem bryr sig om siffror? Tänk hur konsten kommer kunna leka bland galaxer och gajeddor. Ja, men då är det bestämt till månen! Okej. Nu gick alla mina planer på störtande av kapitalistidealet åt pipsvängen. Mitt fifflande gick inte alls som jag hade tänkt mig. Jag ville ju bara skapa tidspress. Men nu är de på riktigt på väg till månen. Jag måste nog be om råd av Kreml. Nu har de där jävlarna gjort vodka på den sista poteten. De har trots allt bestämt sig för att förfalska månlandningen. Men på månen! FBI? Vi kan ju inte låta amerikanerna vara före oss. Min plan att avslöja de amerikanska byrackornas falskhet har gått i stöpet. Då! Sabotage! Kaos! Hejdlöst våld! Alla revolutionernas moder! Kaos och hejdlöst våld! Privet! Skulle du vilja skicka lite vodka? Raketen kommer snart att börja flyga. Det är min plikt att jorda detta flygförsök. Men det finns ett litet trick. Idén som jag nyss fick. En olycka kan hända väldigt lätt. Solid. Och jag känner till min proletärhistoria. Farbror Lenin skulle uppskatta det här. En stor ledare som han, som gör så gott han kan, stöder brevbombning och lönnmord, sabotage och klaska. Nu behövs sabotage. En bomb, pistol. Bränsletanken kunde sprängas när det lämnar våra jord. Är det för enkelt? Ha. Vinnaren tar ju allt och klur.
jag nyttjat DDT, gödselbomber DDT, ta kamratens bästis nitroglycerin. Spänn ditt bälte, håll i hårt, jag lossar ratten, broms och gas. Det är sovjetiskt sabotage. Från ordet rot så får man radikal. När man vill bekämpa ondskans frukt, kapa hela trädet ner och ryck det upp med rum och stum. Om roten lämnas kvar så blir det ju rotskott. Därför får roten till det onda nu ett nackskott. Och imperialismens onda plan flyger upp i rök så flott med Apollo 11s brak. Och rymdarmadan blir ett minne blott. Extrema fall kräver extremism. Klara av det här ensam. Men vem ur teamet skulle jag kunna utnyttja? Ja, men Bals.
Han är ju lätt manipulerad. Och lika blåögd som världens sämsta boxare. Buzz! Min favoritkamrat! Hej, det börjar bli bråttom om vi ska exponera den här bluffen för det amerikanska folket. Är du medmänniska? Ja, nu är jag väl. Situationen har ändrats. Vi måste ta till mera radikala åtgärder om vi vill bibehålla vår heder. Jaha, nå, vad har du tänkt dig då? Nå, jag kan ju inte tillräckligt om raketer och teknik och sånt för att förhindra en månlandning. Men du som är så smart och klok och som är frihetens förkämpe, du har säkert någon idé. Åh, äntligen någon som behöver min expertis. Jag vet ju exakt hur man ska göra. För att bara nästan lyckas. Det är det bästa Schrödinger skämtet jag någonsin har hört. Eller var det? Nej, men hur som helst. Problemet kvarstår ännu. Vårt raketbränsle är alldeles för svagt för en uppskjutning av den här kalibern. Vi hade ju hittills bara räknat med en visuell effekt. Ja, vi har ju redan provat på metan, etan, propan, parmesan, japan, pentan, dekan och fan och hans moster. Och dessutom... dessutom... och napalm. Och dessutom syre, kväve, vete, havre. Och det är som många små hamstrar i ett hjul. Och slutligt på att alla i raketen hoppar samtidigt. Kanske vi borde... alla, men ja. Ja, förlåt. Ja. Kanske vi borde prova något annat. Vi går tillbaka till beräkningarna. Fint, du satisfierade min ekvation. Ja, tack. Det var inte så svårt. Du hade gjort det största tankearbete för tankens kraftöverföring, så du vet, det är ju tanken som räknas. Men förresten, brukar du också slappna av med lite överslagsräkning och varm choklad för läggdags? Naturligt. Alltid när jag inte känner för att plugga matriser. Men chokladmjölken lämnar jag bort. Den sätter så mycket spret på min matsmältning, om du förstår vad jag menar. Han har någon hund här, tror jag. Ja, men har du provat på några alternativ då? Som, vet du, sojamjölk eller havremjölk? Ja, havremjölk! Jag älskar att se dess vätskor. Som till exempel risvin eller rågbärben
eller som havreöl. Mm. Veteöl tror jag du menar. Ja, veteöl. jag har inte märkt det förut, men jag tycker jag ser mycket om strömlinjeformningen på dina integraltecken. Tack. Jag gillar hur S-enheter kommer så naturligt för dig. Jag gillar hur lätt du förstår mina kommatecken. Det har varit så roligt att jobba på raketen tillsammans med dig. Vi är så bra ihop. Lite som Ada Lovelace och Charles Babbage. Eller som Marie och Pierre Curie. Eller som en särkvark och en charmkvark. Jag är lärare som Piff och Puff. Lucky Luke och hans hingst. Jack och hans bönkälk. Juppe och Jeje. Ja. Nå. Hör du, när allt detta är klart, inte skulle du vilja fortsätta träffas? Ja, du vet, med lite kaffe så där. En liten sådel. Kände på mig, kände jag någonting inombords. Så underbar jag får spada till och med två doktorsgrader. Vi två gör på din räknesticka. Då känner jag mig som en liten flicka. Hans motorik gör mig galen. Hans form är liknar inte graalen. Han är smart.
får jag panik. Jag har ju ej praktik. Killar. Killar, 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 killar. Tänk att det jag letat efter varit här hela tiden, i denna skepnad till och med. Vad är det han tror? Undrar, är han intresserad? Varför ska killar vara så svåra att ens förstå sig på? Det är en man. Dras till varan som gravitation. Vi växelverkar stark med varan. Vi är en duo, bättre än cesium-135. Som faktiskt har en halveringstid på 2,3 miljoner år. Det är roligt, för det är längre än man förväntar sig att en människa ska leva. Jag har aldrig kysst en man förut. Men jag är ingen man. Jag trodde
det du visste? Jag har inte kunnat säga någonting för jag skulle aldrig ha blivit anställd. Men... men Yrjö, säg någonting då. Hallå? Jag har nog räknat klart. Och även om randvillkoren för testet i Cosmopolitan har ändrats, så stämmer axiomen. Jag har känslor för dig. Dessutom har jag nog aldrig kysst någon fräulein förut heller. Yrjö som visar hur man tvättar tänderna på varann under kriget i Tyskland. Ja, jättehemskt. Ja. Vi har samlats här idag för att fira mitt historiska beslut. Jag letar reda på min bästa flaska bourbon. Den hade jag sparat för kommunismens fall. Men det här är nog nästan lika bra. Det tyngsta tankearbetet har jag gjort. Nu återstår det bara för er att lösa det lilla praktiska problemet med bränslet. Möter du problematik, kan du lätt få panik. Ditt humör känns som en laddad granat. När din compiler har dött och din valgrind ger rött, och du nyss sett biffens resultat. Du blev sent i supé, nyckeln blev i entrén. Du glömt att du glömt vad du glömt. Men så tar du ingen stress från en jäsningsprocess. Förädlas något världsberömt. Så fatta flaskan med din bästa bourbon och servera ut i varje problem. Visst gäller bara bourbon, löser allt i vårat solsystem. Har du byggt en raket, men du frågs med förtret, för kraften stannar ett riktigt steg. Nej, du kan alltid hälla upp en bourbon. Whisky löser bort teoremen. Vår president i Vita huset duger en glas bourbon. Destillerat i USA. Så fatta flaskan med din bästa bourbon och servera ett i varje problem. Pojs med vichy eller bara bourbon löser allt i vårat solsystem. Ja, tekniskt sett vem som helst med en bourbon och frälst. Och där han ska plocka frihetsfrån djur. Nej, du kan alltid hälla upp en bourbon.
är vägen för mig. Lagrade är vägen för mig. Bourbon, det är vägen för mig. Jag satte fjort på maskineriet. Pass! Min samvetsgranne, granne från det andra moderlandet. Vad är planen? Jo, jag väntar på att alla går ut. Och sen slår jag till. Nej. Tack, men jag tror jag glömde kaffepannan på hemma. Jo tack, gärna. Men jag glömde. Jag måste gå hem
ordna mina skor i alfabetisk ordning. Ja, tack jättegärna. Men jag måste gå och fixa någonting på bilen. Det är väl sånt män gör. Nu, när jag har inspirerat er alla, ska jag låta er arbeta i lugn och ro. Nu måste jag passa på. Nu vet jag. Jag kan kontaminera bränsletanken med det här. Om jag bara kunde få Yrja att titta bort. Vad håller du på med? Jag skulle bara granska bränslets flödes täthet. Oh Gott, vad är det för sig? Du har med oss kan inte. Snälla, ge mig kyptiken! Jag måste stabilisera neutronbioskopsaggregatet. Hur gjorde du det där? Bränsleformen är inte ens klar. Boss, du bist ein Genie! Jag skulle kunna tysta dig också. Alltså, hur kom du på det idé att blanda bourbon i bränslet? Alltså, du har hela den separationen på egen hand räddat gehabben! Har jag alltså gjort något bra? Ja, alltså du, min freund, löste problemet. Jag trodde det var olösligt. Jag? Är du helt säker att det inte var någon annan, typ tapetär? Tapetär? Vem är det? Nej. Alltså, du, Herr Bons von Aldrin, löste problemet på egen hand. Boss, vad håller du på med? Jag vill inte delta i dina lömska planer någon längre. Jag har just säkrat rymdfärden och räddat mina vänner. Men varför? Vi ska ju bereda vägen för den kommunistiska frammarschen. Och jag ska bli, alltså vi ska bli det sovjetiska folkets hjältar. Kommunist? Sovjet? Jag trodde vi skulle göra det här för Amerika. Och dessutom så är jag ju redan en hjälte. Eller hur, Yrje? Naturligt. Kom, Yrje. Vi går och berättar åt herr presidenten att Svetlana är en lömsk skurk. Naha. Och dessutom behöver vi mera raketbränsle. Ja, men ja, sehr mycket mer. Men söta 100 marks 11.
bra. Någonting måste göras. Min karriär! Okej. Okay. Om jag inte kan förhindra den här månresan, då måste jag i alla fall se till att den första människan på månen är en sovjet. Alltså jag. Jag gömmer mig ombord och om någon kommer i min väg så stoppar jag dem. Med våld. Om det så krävs. Jag ska försöka hålla mig kort. Kära församling, vi har församlats här idag för att ta farväl av besättningen på Apollo 11. Ett projekt av denna skala och komplexitet kräver enorma insatser. Och därför har jag personligen styrt och övervakat precis allt. Som ni kan se har detta resulterat i världshistoriens mest fantastiska händelse. Nu kommer vi tränga längre in i rymden än någonsin tidigare. Och slutligen vill jag tacka dig där hemma som givit mig modet att vara här och vara den jag är idag. Och det som jag älskar mest, spegeln och min självbiografi. Ett kort steg för mänskligheten, men ett långt steg för mig, för jag har så långa ben. Men för 31:e gången, Neil, lär dig dina repliker och när du ska säga dem. Nej, Neil. En bild säger mera än 1000 ord. Och min skönhet syns ju bara på bild. Alltså är min skönhet 1000 gånger viktigare än dina dumma ord. Och just nu är mitt hår alldeles platt och glanslöst. Kunde inte din sekreterare hämta lite hårspray? Har du redan glömt att Svetlana visar sig vara en lömsk spion?
Och jag som gav henne tillgång till allt. Ni måste iväg snabbt innan hon har en chans att slå till. Ja, ja. Gå iväg. Jag måste samla mina tankar. Tjena grabben. Ska du få en egen måne? Ja, jag vill nog hellre ha lite personal space. Men jag far till månen nu då. Vi ses väl sen. Var försiktig med växellådan. Och sköt om dig. Hej. Hej mamma. Jag har nu smort in mig med solkräm och jag ska åka till månen. Jo, jag fick hjälp att sätta på ryggen och bakom öronen också. Och mamma, jag har med också din gamla videokamera. Och jag spelar in några snuttar så kan vi se på dem sen på måndag. Och tack för matsäcken du skickade. Men nu måste jag fara. Rymden väntar på mig och du har ju sagt att man ska alltid komma i tid. Yes. Ah. Det verkar som att vi har anlitat samma underleverantörer som VR:s nätbutik. Vi har en plats för lite. Nå, vi får lösa det här på det traditionella sättet då. Okej. Okay. Den fria världens ögon är på er. Färdiga för nedräkning. Våra platser färdiga. Gå. Färsen står på rad. Det finns nog det som säger att jag är lite bakom. En hemlighet är att jag inte vet vad projektet handlar om.
ge mig plats på Walk of Fame. Oscarsgalan väntar mig, men först spelar jag astronautär i en rymda tid. Jag ska bli största kärnan i vår galax. Hollywood, nu är det dags. Att visa vem jag är. Det jag var dömd att bli förglömd. Men jag ska bli en pionjär. Aldrig mer en gripfigur. En man man minns, det är min tur. Otaligt jag väntar. Astronaut där i en rymdraket. En Oscar väntar mig. Ska glömmas mer. Ett ljus steg i tag. Så kallas jag med armen strong och frisyren bra. Vår rymdraket jag kör och rattar. Far i kapp med Sovjets jappar. Damme ur när jag står på gasen. Det slår in mig på raser glasen. Ni och jag kör raketen vet ej vart vi ska. Om de knappt skiljer sin höger från sin vänster. Vänster! Cyklar en vänster nu. Det är viktigt det. Slarvar man är ju ingen idé. Min metod kräver mindre slit. För autopiloten har jag tillit. Den verkar veta vart den kör oss. Får vi kolla vart den för oss. Vänster! Cyklaren med stödhjulen är vad han känner va. Vem var du nu har aldrig vad han känns där. Min mamma skickade med en liten matsäck. Vill någon ha lite nötter, ett äpple, lite torkad frukt? Tjena, tjena vloggen, det är Neil Projektil här igen. Idag ska vi typ till rymden. What up? Här får ni några bra tips för era egna rymdresor. För det första,
Fäll upp visiret så får du en jämn och fin solbränna. För det andra, ta med fuktighetskräm. För vakuum är inte alls bra för porerna. Och det sista och absolut viktigaste, ta med massor och massor av hårspray. Gravitationen får ditt hår att se helt annorlunda ut. Vad ska jag göra med skräpet? Kan du fatta att vi är med och gör vetenskaplig historia? Ah, det är ju så otroligt coolt. Eller är det bara jag som är upprymd? Nej, jag är också uppe i rymden. Jag hittar ingen skräpkorg. Spola ut det bara, det brinner nog upp i atmosfären. Ja. Händerna upp! Detta är ett månrån! Va? Du! Jag! Mig förväntar ni er knappast, era mammons morsgrisar. Jag har lurat er ända sedan början. Egentligen är jag en sovjetisk agent. Haha! Men det visste vi ju redan. No, men det spelar ingen roll. Jag ska ta över den här raketen. Jag ska se till att Sovjet vinner rymdracet. För jag ska sätta den sovjetiska flaggan på månen. Men du har ju ingen rymddräkt. Jag har ju en pistol. Era rymddräkter är mina rymddräkter nu. Ingenting kan stoppa mig. Jag ska bli en sovjetisk hjälte. Jag ska få en egen flaggdag. Jag ska tyngas ner av mer medaljer än hela humpsvakar. Och sen ska jag få en egen lada. Och sen ska jag få en hink på köpet. Men du har ju ingen rymddräkt med ditt namn på. Du kommer aldrig att komma undan med det här. Så fort vi kommer tillbaka tar herr presidenten fast dig. Trodde du inte att jag hade tänkt på det? Självklart så kommer vi att landa i Sibirien. Ackompanjerade av barnakörer och minst två trumpioter. Och sen kommer jag att stiga ut på den rödaste av mattor för att skaka hand med självaste generalsekreterare Brezhnev. Men ändå du kommer bevisa är att amerikansk teknik är den bästa. Det här är ju en amerikansk rymdraket. Ja, fast Michael, vi köpte ju faktiskt kronometrarna från japanerna. Så jag vet inte om det är helt rätt att klassa raketen som amerikansk. Ja, det är sant. Sen är ju också vår raketingenjör tysk. Diplom. Raketdiplomingenjör tysk. Men det enda det här egentligen bevisar är att den synergieffekten som den globala marknaden tillför stöder den allmänna tekniska utvecklingen. Min hårspray är fransk. Sluta! Sluta prata! Det här är min stund! Här skulle ni bli förstummade av min listiga plan och ni låter inte ens mig kapa den här raketen i fred! Ah! Aj! Jag sköt mig själv i foten! Ni, det här är vår chans! Använd dina kampsportskills! Haja! Karate kick! Va? Bind fast henne! Jag anropar kontrollrummet! Haja! Pappa! Bind fast henne! Jag anropar kontrollrummet! Och sen om raketen kraschar, hur låter det här? Till det amerikanska folket vill jag säga tack och förlåt. Hörde ni det där? Vad är det? Du måste hålla tråden spänd. Hallå, vad är det? Tala snabbt. Långdistanssamtal är väldigt dyra. Hej, stopp. Vi har en sovjetisk agent ombord. Stopp. Vad göra? Stopp. Stopp. Det här är inte en telegraf. Stopp. Ja. Vi har en sovjetisk agent ombord, Svetlana, men hon är frihetsberövad. Den tokstollen försökte plantera den sovjetiska flaggan på månen istället för det kärnbeströdda baneret. Så ni säger att ni har en sovjetisk, smutsig flagga ombord? Gör er av med den, omedelbart! Bas, förstör den.
Okej. Nej! Jag menar, njet! Ah, nej, vad har du gjort? Men jag spolar ju bara! Det har väl någon digerspillningsfunktionen jag använt? Toaletten var ju själv begagnet från Statens järnväg. Det går kajna att stänga innan trycket är utjämnat. Men... Se on paska! Se ei toimi! Men... Det betyder ju att trycket kommer att sjunka ända tills vi inte har något syre kvar. Oh, nej! I vårt syre! Okej, snabbt! Alla håller andan, nu! Åh, din idiot! Nu måste vi ju göra allt, jag måste göra allting själv. Tur att jag är en så strong och självständig man. Ni saboterar ju bara er själva. Era. Nu ska vi se vad det stod. Vid plötsligt tryckfall kommer syrgasmasker att falla ner från panelen ovanför ditt huvud. Där är de. Dra masken mot dig och sätt den framför ditt ansikte. Placera masken så att den täcker mun och näsa och tre gummisnodden över ditt huvud. Och sen om alla råkar dö, hur låter det här? Jag inleder med lite fejkgråt. Och sen... Och sen något sånt här. Jag vill tacka våra modiga och patriotiska hjältar som givit sina liv för Amerika trots att uppdraget var svårt och chansen att det skulle lyckas var liten. Var det en chans jag var villig att ta? Anrufen raketen, vad är läget? Alltså i tidsrymden. Är ni körsäck? Hallå, Michael, är du där? Ni är nu på en navigationens avvikelse på 2 millimeter. Yrja, vad är det som dröjer? Det här är ju din raket. Du borde kunna den bättre än multiplikationstabellen. Så, det kan inte ta så här länge. Fixa det nu! Jag vet inte vad jag ska göra. En riktig värdelös rymdraket, det blev en enda flop. Du ville att vi skulle stå här i fördaren i stropp. Du hade lyckats med en bra budget. Ursäkta på den chefen, på där en kompil. Räkna på vägen, magin och rum. Sitta med fettarna, vad ska man bli på ben? I mannen stod det ju, det här är bara ett spex. Men det är så tråkigt ben. Vad är det? Vad är det? Vad är det?
på våra kliv. En hedrande konstnär har denna färja med ditt dollar i. Och en idrottsmatt ingenjör, du måste ju som vår universitet. Lyssna, ni förstår. Något har gått snett med planen vår. Fast vi alla vårt bästa gjort, gick inte alltid som smått. Nej, allt går åt skogen. Oj nej. Ja, allt går åt skogen. Oj nej. Ja, allt går åt skogen. Oj nej, oj nej, oj nej. Ibland går allt åt helvete. Det finns någonting som tröstar ändå. Berätta, berätta, vadå, vadå? Är du trött på misären, trött på allt slit? Har du gått på en dundernit? Har du tappat kontroll och vart raketen far? Då finns det min själ, bara bourbon kvar. Bra. Vi lever här. Jag har stängt vässadörren, försökt stabilisera läget, koka kaffe. De andra vaknar nog säkert helt snart. Kommer snart krabbis!
hoppa tunnrosa. Va? Va? Jag vet. Tjena Moonbros, det är Neil Krokodil här. Ursäkta för mitt rymdhår. Jag vaknar faktiskt helt just. Och gelen är slut. Det här är kaptenens logg. Kärndatum 314-15-92653. Vad i all sin dar? Har vi rullar kvar? Neil, din förgrymmade diva. Ursäkta, Michael. Vi verkar ha hoppat av vår enda kurs. Nu kommer vi aldrig att nå målet inom utsatt tid. Killa, hur arg mamma blir. Va? Är vi ur kurs? Oh, hej, Michael. Ni måste korrigera kursen. Ni är nog på en navigationens avvikelse på 7 nanoparsecsekunder. Nej, men jag blir tokig, Yrje. Fixa saken omedelbart. Vad kunde jag göra? Javon, jag ska bara på Josets hastighetsreglage. Ein bisschen vriden. Så, nu, Michael, hör du mig? Ja, klart och tydligt. Så jag ska bara lite pilla på periferiskopet och tumma på tumreglaget. Ja, nu börjar den blåa lampan lysa. Ja, skruva ut den. Lampan är på, men ingen är hemma. Eller var det tvärtom? Nu, Michael, kopplingen i och dra i handbromsen. Ja, jetzt, det ser gott ut. Kubrick, jorden anropar. Det är inte du som är i rymden. Dessutom, har du en regissörstol att fylla? Vänta nu. Vem är jag? Var är jag? Jag är den stora regissören Kubrick. Och min regissörstol är fylld. Ni där uppe i raketen nu, fick ni väl allt det där på bild? Jajamän, jag har filmat en hel del. Den här astronauten har slösat bort all film på att vlogga. Men då var ju hela projektet förgäves. Konsten lider och jag med den. Ursäkta, men jag vet inte om det alls skulle hjälpa. Men jag har med mig en liten kamera som vi kanske skulle kunna använda. Ja, men hämta den då. Men använd inte all film. Jag lovar att jag skulle spela in några snuttar åt mamma. Men så var det problemet också löst. Herr Buss, du gjorde det igen. Så bussigt av dig. Tack, det räcker. Och i grevens tid, ni är alldeles strax framme. Alien har landat.
Okej. Oh shit. Tre. Två. Ett. Noll. Minus ett, kanske. Mitt hår är helt platt. Stegen är för hög. Jag kan inte, jag klarar inte av det här. Nej. Som vanligt krävs det en kvinna för att få någonting till stånd. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Oh,
komplexet har tagit slut. Men som tur så finns det ännu någonting roligt för er som har... Nej! De som ska på Nahare, kom ihåg att Nahare-bussarna far från parkisen där utanför huvudingången. Det går många bussar, så vänta på en buss som för er. Sen vill jag ännu tacka för en fantastisk publik. Ni har varit helt awesome. Men förutom publiken så har vi såklart haft en hel massa andra grupper också som har gjort det här spexet. Det var det. Och vi börjar med direktionen. Tusen tack till alla er, vi har gjort.
Dagarna har rätt för gruven, de väntar på alla buven. Dansarna har dansat vacker dans med tjusning och med elegans. Kläderna ni sett på scen är sin av kostymgruppen. Vem är det som fixar smink och hår? Jo, det är sminkgruppen. Vår orkester med instrument som leddes av vår dirigent. Vår glasgrupp ordnar fest, fest, fest. Vi tycker ni är jättebäst.